Jo, men kalaset hade lite grus i maskineriet. Men på det stora hela så var det ju otroligt lyckat. Ja, vi borde kanske kört på den gamla TV. William, han skrattade flera gånger och barnen hade väldigt kul. Och det är ju det som är syftet. Barnen hade väldigt kul. Väldigt kul. Ja, men titta, ljuset kom tillbaks.